Så att det är en ganska stor förändring vi har fått. I och med att vi får den här datan nu så kan vi nöja oss med att titta på de objekt som faktiskt vi vet planerar den här typen av verksamhet. Ja, Jonas Syrén heter jag ju då och är marknadschef här på Västervik. Jag jobbar primärt med att stötta säljorganisationen med både marknadsmaterial men även våran externa PR och kommunikation. Vi kom till Sverige 2016 och gör ungefär 1000 takrenoveringar per år här i Sverige. Jobbar med konsumentmarknaden primärt men även bostadsrättsföreningar och solcellsinstallationer för båda de två målgrupperna. Använder Metroc för våran bostadsrättsförsäljningssida primärt. Genom att helt enkelt skaffa mig heta leads för våra säljare. Vi använder Metroc primärt för att hitta den data som finns i årsredovisningar idag i form av nyckelord. Renoveringsplaner, underhållsplaner, kommande projekt, intresse för solenergi och så vidare inom de områden vi jobbar. Det är data som vi annars har manuellt fått ringa upp och fråga kunder om det fanns intresse, om de är på gång att renovera eller liknande. Så att det är en ganska stor förändring vi har fått. I och med att vi får den här datan nu så kan vi nöja oss med att titta på de objekt som faktiskt vi vet planerar den här typen av verksamhet. Kontakta dem och erbjuder våra tjänster helt enkelt. I konkreta termer så är det ju primärt jag då som jobbar med att sammanställa datan och leadsen till våran säljkår, vilket gör att jag har ju gjort enorma tidsvinster genom att jag nu kan i princip sortera och filtrera ut de kandidater som är intressanta på de nyckelord som vi söker. I annat fall kan vi ju få tag i rådata från olika typer av databaser och leverantörer, men då måste vi ju själv göra det jobbet, som jag sa tidigare, antingen ringa och prata med kunden eller försöka göra bedömningar då. Och här får jag ju det serverat, vilket gör att jag får ju som en pyramid med de heta kunderna via Metroc, men jag kan fortfarande jobba med de andra kunderna vid sidan om då. Så primärt är det ju ett processtänk som har ändrats. Mycket tidsbesparing i det kartläggande arbetet. Jag skulle rekommendera Metroc till alla typer av företag som jobbar med någon form av underhåll eller tekniska lösningar för bostadsrättsföreningar. Delvis för att det är lätt att hitta just det nyckelordet som du själv kanske jobbar in eller det cement du jobbar inom. Men också för att du får en betydligt lättare process att hitta rätt bland kunderna. Den är både för säljare skulle jag säga, men också de som kanske mer jobbar strategiskt och långsiktigt med marknadselement. Kan rikta både utskick, reklam, marknadsföring mot målgrupper. Om man ser att det ligger planerat underhåll längre fram i tiden så har man ju möjlighet att agera och tala om att man finns helt enkelt långt tidigare.